Vi går och snackar med Louise nu. Vad fint det var. En vacker värld. Ja. Var det. Tack Louise. Tack Steffo. Det var väldigt bra. Åh, jag har gråtit alla tårar. Slut. men har man det? Det finns en del att gråta över nu också. Ja, grejen är att den här låten skrevs ju egentligen för länge sedan. Det var jag och Peter Lemark som satt och samtalade om allt elände i världen. Mm. Det har varit en rad saker som händer och vi satt och pratade om det. Och det var så den här låten kom till från början. Men jag tyckte att den passade bra nu i denna tid. Mm. Jag vill också lägga till att det är Peter Kvint som har gjort musiken till texten. Mm. Mm. Ja, och jag tycker det är intressant just det behovet av musik och att fånga det man känner så att säga och som ni artister gör också är extra viktigt i det här läget liksom. Vad får du ut av ditt musicerande just när det är lite kristid? Just nu så är det väl inte så här jättemycket om jag ska vara ärlig utan det handlar mer om att få mat helt enkelt i och med att man inte kan spela längre, man har ingen inkomst så att det är jättebluesigt om man säger man får verkligen känna på blues på riktigt om man säger när man inte är liksom ja. Det är mer för mat, bara basic saker som gäller. Ja, det är svårt att förstå kanske för många, för artistvärlden är ju omgärdad av lite glamour och sådär. Ja, det här är inget glamour. Spelar man inte får man inte någon pengar helt enkelt. Nej, och även om man inte spelar kanske i första hand för pengar, men om det är ens levebröd, ens försörjning och det som man har haft lagt ner hela sitt liv på, då blir det väldigt svårt. Då blir det mer så här basic saker att fixa. Ja, det blir nästan omöjligt. Ja. Vad gör man? Ja, det är klart att vi musicerande människor vi försöker väl hitta på lite olika saker för att klara. Mm. Jag har börjat ge lektioner till exempel. Jag har aldrig undervisat hela mitt liv. och det är i och för sig väldigt intressant. Munspelslektioner ja, kanske? Ja, jag kan ge sånglektioner också om det är någon som vill ha. Liksom. Man får ställa om på något vis då, som man pratar om. Ja. Hur förhåller du dig själv till själva viruset? Är du rädd? Nej, jag är inte rädd. Jag är faktiskt väldigt erfaren sjuk, om jag ska säga. Så jag har ju liksom, jag är van att leva med det. Jag vet det här att tvätta händerna och inte dra på sig infektioner och sådana saker. Jag är rutinerad. Jag är väldigt rutinerad. Mm. Ja, och du vet också värdet av bra sjukvård. Jajamän, det gör jag. Som ju alla nu blir medvetna om absolut, också. Absolut, absolut. Och det har du sagt egentligen i många, många år. Hur ser du på det där? Alltså, om man inte har drabbats av någon kronisk sjukdom eller liksom varit nära döden på något sätt så upplever jag att många är lite häpna inför den här plötsliga möjligheten att bli väldigt, väldigt sjuk på något sätt. Jo, det har ju varit en väldig chock. Men det blir inte jämföra liksom, corona och MS så. Och jag förstår, det är ju fruktansvärt. Alltså, de som har och har haft corona, hemskt är det. Verkligen så här nära döden upplevelse. Mm. Så att det önskar jag inte någon. Så jag tvättar händerna, om man säger. Mm. Det, en av musikens styrkor är ju när man lyssnar på livemusik, det blir ju någon sorts kontakt mellan artist och åhörare och man delar upplevelser och sådär. Livet blir så mycket fattigare när inte det här funkar. Det har blivit jättefattigt. Även för artisten blir det fattigare. Oh, ja. Och så det här med att streama och spela in, det är inte alls samma grej. Utan det är just det här mötet med publiken. Och det är något jag verkligen saknar, publiken. Det saknar jag. Visst, jag kan sitta och sjunga för mig själv i min friggebod och ge munspelslektioner och sånglektioner. Men det är ju inte alls samma sak som när man sjunger för en publik. Jag trodde att man skulle säga det, men när man saknar lite liksom, att få stå i en för trång lokal och gnida sig mot någon annans svett. Ja, det är det. Trodde du att du skulle sakna det? Nej, men nu gör jag ju det ändå. Ja. Jo, men du får den där musikupplevelsen i det här slutna rummet och det är varmt och intensivt. Liksom. Mm. Ja, man vet väl inte vad man saknar för man är med om det. Så att säga. Det är med kon när båset är tomt. Ja, precis. Exakt. Mm. Men hur gör du då för att liksom, hålla livsandarna uppe här? Ja, det är ett heltidsarbete, som jag säger. I och för sig, det är mycket arbete att fixa mat. För jag handlar, jag lagar mat väldigt mycket och bakar så in i bomben och går upp i vikt. Kanske inte syns så jättemycket på mig, men i alla fall. Sen så
faktum är att ge munspelslektioner är jättekul. Mm. Det är jätteroligt att undervisa, absolut. Men sen så att vi musiker, vi gör väl också lite saker för att hålla modet uppe, så att säga. Mm. Överhuvudtaget, när vi repeterade innan vi skulle komma hit, så var det bara, wow, spela tillsammans, vilken grej. Mm. Så vi alla var jätteglada för det, och repa. Och det märkliga är ju, som titel, det är ju en vacker värld också. Det är det. Det är det. Och det händer vackra saker. Folk blir snälla mot varandra. Precis, exakt. Man slipper kindpussas till höger och vänster. Ja. Eller hur? Folk blir vänligare, tycker du inte det? Jo, det håller jag med om. Men jag tycker att det är två sidor på det. Folk, en del blir vänligare, men också uppkommer väldigt fula sidor också. Så att det kommer både och, om man säger. Mm. Men för att hålla modet uppe så vill jag titta på det som är just vackert. Och ta tillvara på det. Kanske det som är receptet för att klara det här humöret. Ja. Just om man tittar på vården och sådär. Om man har en kronisk sjukdom, så att säga, har du varit orolig för att resurserna inte ska räcka till att du får det du behöver? Så att säga? I det här läget? Ja. Nej, jag är inte det. Och jag vet ju att göra. Jag har ju gått i MS-skolan, så att säga. Mm. Och jag vet ju vad jag behöver göra för att klara mig, så att säga. Mm. Och jag har min permobil som jag fräser omkring i. Jag träffar inte folk då. Jag hälsar på andra som kör permobil. Vi har jättekul. Vi har, ja. Kör ni race? Ja, vi kör race. Oh ja, det gör vi. Det är svårt då. Om man kan köra bil, är det svårt att köra en permobil eller lär man sig snabbt? Ja, det är jättesvårt alltså. Vad är tricket? Nej, men jag undrar. Ja. Vad är tricket med liksom, för att bli en bra permobilförare? Det är att inte köra på motorleden. Det är mitt tips alltså. För det har misstag jag gjort. Jag har gjort det. Jag skulle köra till Eriksdalsbadet. Jag skulle simträna då. Och sen körde jag misstag ut på motorleden. Och jag blev svettig när jag... Ja, jag vet. Jag blev också verkligen nära men döden. Men du åkte ner där vid Globetunneln ner. Ja. Så det går inte att vända. Nej, det gick inte. Jag hade panik. Då? Jag kunde inte. Jag körde bort till slottet. Där kunde jag vända. Så, ja, det var fruktansvärt. Men hur länge räcker batteriet då på en permobil? Ja, du, man laddar ju där. Så alltså, batteri, det var ju inte stora problemet där. Nej. Jag kommer ihåg, du ringde, det var ju livsfarligt. Jag blev i chock. Jag trodde jag skulle dö, helt enkelt. Men jag var så också lycklig att jag överlevde faktiskt. Så är det ju liksom, när man är med om så här nära döden och upplevelsen, då blir man glad sen när man överlever. Vi är väldigt, väldigt glada över det också. Ja, min son skäms av sin mamma för att jag körde ut där på motorleden. Herregud. Alltså, det kan hända den bästa, tror jag verkligen. Kan han klättra nu i de här tiderna? Jajamän, han klättrar. Han är riktig baddare på att klättra. Ja, han är ju det. Han är det. Så stark i... Och han vill ju utmana dig, Steffo. Han väger ju ingenting. Ja, men snälla du kan väl ta utmaningen då? Ja, det måste då? Göra. Va? Det ser vi fram emot. Det blir roligt. Du kan eller också hur? Klättra berg då? Nej, vi kan inte gå på sån här klättervägg. Ja, men gör det. Snälla, gör det. Steffo, jag väntar på dig. Men Louise, mer musik. Får du inspiration i de här tiderna? Eller är det bara så att man orkar inte riktigt? Man orkar inte. Man gör inte det. Nej. Utan det är basic grejer. Det är klart att det är roligt att repa, träffa andra musicerande människor. Det är en kick. Så att jag aldrig har känt en sån kick av att repa igen. Liksom. Så, ja. Men en liten snapsvisa kan du ju dra av då och då. Absolut. Ja, och det gör du ju också. Ja, självklart. Ja, kör du och Tina? Jag och Tina Alin, vi har ju en föreställning tillsammans som heter The Snaps Experience. Mm. Och, men det kan vi inte göra nu heller. Vi hade ju en del spelningar där, men det kan vi inte göra. Men normalt sett, bortom coronatider, så gör vi det. Mm. Om det är någon som vill anlita oss så gör vi The Snaps Experience. Och det är vansinnigt roligt. Mm. Vansinnigt kul där. Du, Louise, alltid kul att ses. Tack för att du kom. Mm. Alltid kul att ses. Tack snälla. Och stanna på rätt sida vägen nu. Jag är skadad, jag lovar. Jag får ju kallsvettningar i efterhand. Här. Även om det är en trimmad termobil så är det ju livsfarligt. Louise Hofsten, lycka till med allt. Tack snälla. Tack snälla. Detsamma, hörni. Ska vi inte gå?